Öva. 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 Ovan. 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 Sova. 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 Skillnad. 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 Spendera. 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 Segla. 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 Metall. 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 Teater. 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 Någonsin. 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 Tillhöra. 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 Öva. Öva. Ovan. Ovan. Sova. Sova. Skillnad. Skillnad. Spendera. Spendera. Segla. Segla. Metall. Metall. Teater. Teater. Någonsin. Någonsin. Tillhöra. Tillhöra. Tror. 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 Allmän. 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 Respekt. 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 Mest. Mest. Mest.
Mest. Under. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Jordnöt. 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 Högljudd. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Glans. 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 Tror. Tror. Allmän. Allmän. Respekt. Respekt. Mest. Mest. Under. Under. Lägga märke till. Lägga märke till. Jordnöt. Jordnöt. Högljudd. Högljudd. Mycket liten. Mycket liten. Glans. Glans. Plocka. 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 Pris. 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 Historia. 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 Innehålla. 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 Lugna. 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 Annan. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Höra. Höra.
Höra. Höra. Klart. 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 Driva. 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 Plocka. Plocka. Pris. Pris. Historia. Historia. Innehålla. Innehålla. Lugna. Lugna. Annan. Annan. En gång. En gång. Höra. Höra. Klart. Klart. Riva. Riva. Insekt. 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 Tå. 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 Makt. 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 Kasta. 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 Dra. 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 Önskar. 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 Kommer. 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 Vad. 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 Låt. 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 Fält. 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 Insekt. Insekt. Tå. Tå. Makt.
Makt. Kasta. Kasta. Dra. Dra. Önskar. Önskar. Kommer. Kommer. Vad. Vad. Låt. Låt. Fält. Fält. Läsa. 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 Snart. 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 Viktig. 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 Förstå. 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 Golv. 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 Ordbok. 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 Känd. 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 Kapten. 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 Försäljning. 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 Snabbt. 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 Läsa. Läsa. Snart. Snart. Viktig. Viktig. Förstå. Förstå. Golv. Golv. Ordbok. Ordbok. Känd. Känd. Kapten. Kapten. Försäljning. Försäljning. Snabbt. Snabbt.
Hungrig. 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 Examen. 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 Rymden. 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 Bli. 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 Fred. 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 Form. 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 Yr. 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 Fly. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Kinesisk. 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 Hungrig. Hungrig. Examen. Examen. Rymden. Rymden. Bli. Bli. Fred. Fred. Form. Form. Yr. Yr. Fly. Fly. Glömma bort. Glömma bort. Kinesisk. Kinesisk. Ambulans. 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 Vänlig. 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 Tråkig. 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 Hantera. Hantera. Hantera.
Hantera. Farlig. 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 Lim. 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 Endast. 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 Förvänta. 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 Blod. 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 Ängel. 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 Ambulans. Ambulans. Vänlig. Vänlig. Tråkig. Tråkig. Hantera. Hantera. Farlig. Farlig. Lim. Lim. Endast. Endast. Förvänta. Förvänta. Blod. Blod. Ängel. Ängel. Skall. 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 Postkontor. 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 Huvudstaden. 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 Sitta. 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 Stånd. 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 Kontanter. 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 Liv. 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 Huvudvärk. Huvudvärk.
Huvudvärk. Huvudvärk. Tur. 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 Eftersom. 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 Skall. Skall. Postkontor. Postkontor. Huvudstaden. Huvudstaden. Sitta. Sitta. Stånd. Stånd. Kontanter. Kontanter. Liv. Liv. Huvudvärk. Huvudvärk. Tur. Tur. Eftersom. Eftersom. Kattunge. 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 Sinne. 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 By. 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 Mäta. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Ofta. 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 Potatis. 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 Galen. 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 Traditionell. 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 Bild. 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 Kattunge. Kattunge. Sinne. Sinne. By.
by, mäta, mäta, bortsett från, bortsett från, ofta, ofta. Potatis. Potatis. Galen. Galen. Traditionell. Traditionell. Bild. Bild. Gräs. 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 Dessa. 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 Upprörd. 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 Maj. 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 Åttonde. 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 Ljuv. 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 Fasten. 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 Redan. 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 Fortsätta. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Gräs. Gräs. Dessa. Dessa. Upprörd. Upprörd. Maj. Maj. Åttonde. Åttonde. Ljuv. Ljuv. Fasten. Fasten. Redan. Redan. Fortsätta. Fortsätta. I alla fall. I alla fall.
Kära. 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 Motsatt. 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 Tandkräm. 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 Egen. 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 Bygga. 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 Först. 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 Annorlunda. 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 Fack. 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 Försiktig. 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 Kök. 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 Kära. Kära. Motsatt. Motsatt. Tandkräm. Tandkräm. Egen. Egen. Bygga. Bygga. Först. Först. Annorlunda. Annorlunda. Fack. Fack. Försiktig. Försiktig. Kök. Kök. Tabell. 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 Berättelse. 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 Bära. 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 Favorit. Favorit. Favorit.
Favorit. Matvaror. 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 Klass. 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 Ganska. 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 Växa. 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 Lära. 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 Samla. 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 Tabell. Tabell. Berättelse. Berättelse. Bära. Bära. Favorit. Favorit. Matvaror. Matvaror. Klass. Klass. Ganska. Ganska. Växa. Växa. Lära. Lära. Samla. Samla. Tal. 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 Film. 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 Skapa. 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 Cirkel. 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 Tillförsel. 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 Låna. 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 Språk. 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 Par. Par.
par, par, tur, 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 tur. Utan, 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 tal, tal, film, film. Skapa, skapa, cirkel, cirkel, tillförsel, tillförsel, låna, låna. Språk, språk, par, par, tur, tur, utan, utan. Olika, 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 olika. Vår, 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 vår. Ögonblick, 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 ögonblick. Krona, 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 krona. Semester, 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 semester. Bit, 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 bit. Mars, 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 mars. Vem som helst, vem som helst, vem som helst, vem som helst. Linje, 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 linje. Som, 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 som. Olika, olika. Vår, vår. Ögonblick,
ögonblick, krona, krona, semester, semester, bit, bit. Mars. Mars. Vem som helst. Vem som helst. Linje. Linje. Som. Som. Massa. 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 Bad. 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 Skjuta, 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 schema, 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 schema. Arg. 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 Även. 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 Vägg. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Hammare. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Massa. Massa. Bad. Bad. Skjuta. Skjuta. Schema. Schema. Arg. Arg. Även. Även. Vägg. Vägg. Om inte att göra. Om inte att göra. Hammare. Hammare. Tecknad serie. Tecknad serie.
Vissa. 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 Tillräckligt. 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 Datum. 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 Grotta. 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 Flitig. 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 Packa. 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 Fjärdedel. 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 Magont. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Vissa. Vissa. Tillräckligt. Tillräckligt. Datum. Datum. Grotta. Grotta. Flitig. Flitig. Packa. Packa. Fjärdedel. Fjärdedel. Magont. Magont. Skaffa sig. Skaffa sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Smärta. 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 Ingenting. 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 Förmån. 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 Generad. Generad. Generad.
Generad. Maskin. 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 Sätt. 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 Garderob. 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 Publik. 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 Tjuv. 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 Granne. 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 Smärta. Smärta. Ingenting. Ingenting. Förmån. Förmån. Generad. Generad. Maskin. Maskin. Sätt. Sätt. Garderob. Garderob. Publik. Publik. Tjuv. Tjuv. Granne. Granne. Tryck. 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 Rädsla. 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 Baseball. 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 Vägra. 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 Ö. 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 Uppskatta. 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 Förtroende. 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 Vaken. Vaken.
Vaken. Vaken. Klättra. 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 Tunga. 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 Tryck. Tryck. Rädsla. Rädsla. Baseball. Baseball. Vägra. Vägra. Ö. Ö. Uppskatta. Uppskatta. Förtroende. Förtroende. Vaken. Vaken. Klättra. Klättra. Tunga. Tunga. Utanför. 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 Marknadsföra. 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 Vana. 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 Utbyta. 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 Choklad. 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 Förlåtelse. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Förlåta. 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 Näsduk. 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 Vård. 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 Utanför. Utanför. Marknadsföra. Marknadsföra. Vana.
Vana. Utbyta. Utbyta. Choklad. Choklad. Förlåtelse. Förlåtelse. Delta i. Delta i. Förlåta. Förlåta. Näsduk. Näsduk. Vård. Vård. Populär. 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 Nämna. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Skala. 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 Himmel. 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 Sjukhus. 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 Kram. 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 Högskola. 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 Läsa. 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 Dött. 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 Populär. Populär. Nämna. Nämna. Ha sönder. Ha sönder. Skala. Skala. Himmel. Himmel. Sjukhus. Sjukhus. Kram. Kram. Högskola. Högskola. Läsa. Läsa. Dött. Dött.
Sten. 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 Stå. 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 Mening. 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 Skrika. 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 Gone. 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 Spika. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ingenjör. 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 Varg. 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 Vilja. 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 Sten. Sten. Stå. Stå. Mening. Mening. Skrika. Skrika. Gone. Gone. Spika. Spika. Ha på sig. Ha på sig. Ingenjör. Ingenjör. Varg. Varg. Vilja. Vilja. Dagligen. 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 Bra. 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 Införa. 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 Palats. Palats. Palats.
Palats. Sjätte. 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 Oförskämd. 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 Ytterligare. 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 Få. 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 Burk. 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 Låta. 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 Dagligen. Dagligen. Bra. Bra. Införa. Införa. Palats. Palats. Sjätte. Sjätte. Oförskämd. Oförskämd. Ytterligare. Ytterligare. Få. Få. Burk. Burk. Låta. Låta. Sjunde. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Djungel. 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 Måste. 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 Dator. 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 Nysa. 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 Dåtid. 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 Snälla du. Snälla du.
Snälla du. Snälla du. Lyssna. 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 Kort. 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 Sjunde. Sjunde. Skulle kunna. Skulle kunna. Djungel. Djungel. Måste. Måste. Dator. Dator. Nysa. Nysa. Dåtid. Dåtid. Snälla du. Snälla du. Lyssna. Lyssna. Kort. Kort. Mellan. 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 Mitten. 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 Hata. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Ge. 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 Stad. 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 Paraply. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Aldrig. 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 Hårkan. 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 Mellan. Mellan. Mitten. Mitten. Hata.
Hata. Handla om. Handla om. Ge. Ge. Stad. Stad. Paraply. Paraply. Hålla med. Hålla med. Aldrig. Aldrig. Hårkan. Hårkan. Räkna. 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 Högt. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Jobb. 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 Intressant. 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 Smak. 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 Detta. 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 Förvirra. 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 Ingång. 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 Vänta. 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 Räkna. Räkna. Högt. Högt. Därför att. Därför att. Jobb. Jobb. Intressant. Intressant. Smak. Smak. Detta. Detta. Förvirra. Förvirra. Ingång. Ingång. Vänta. Vänta.
korrekt, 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 steg, steg, steg. Steg. Utländsk. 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 Halv. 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 Tvätt. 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 Slips. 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 Dålig. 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 Hosta. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Fjärde. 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 Korrekt. Korrekt. Steg. Steg. Utländsk. Utländsk. Halv. Halv. Tvätt. Tvätt. Slips. Slips. Dålig. Dålig. Hosta. Hosta. Spela in. Spela in. Fjärde. Fjärde. Förklara. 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 Bita. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Dubbelt. Dubbelt. Dubbelt.
Dubbelt. Slott. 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 Fyra. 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 Hav. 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 Resa. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Behöver. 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 Förklara. Förklara. Bita. Bita. Stiga på. Stiga på. Dubbelt. Dubbelt. Slott. Slott. Fyra. Fyra. Hav. Hav. Resa. Resa. Dela upp. Dela upp. Behöver. Behöver. Ensam. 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 V. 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 Konstig. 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 Unge. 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 Också. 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 Elev. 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 Fortfarande. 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 Skylt. Skylt.
Skylt. Skylt. Helikopter. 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 Grov. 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 Ensam. Ensam. V. V. Konstig. Konstig. Unge. Unge. Också. Också. Elev. Elev. Fortfarande. Fortfarande. Skylt. Skylt. Helikopter. Helikopter. Grov. Grov. Företag. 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 Offentlig. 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 Repa. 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 Några. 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 Olja. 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 Gym. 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 Privat. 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 Problem. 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 Lopp. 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 Något. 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 Företag. Företag. Offentlig. Offentlig. Repa.
Repa. Några. Några. Olja. Olja. Gym. Gym. Privat. Privat. Problem. Problem. Lopp. Lopp. Något. Något. Trött. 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 Korkad. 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 Säga. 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 Här. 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 Hylla. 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 Utsökt. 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 Ignorera. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Skatt. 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 Kust. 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 Trött. Trött. Korkad. Korkad. Säga. Säga. Här. Här. Hylla. Hylla. Utsökt. Utsökt. Ignorera. Ignorera. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Skatt. Skatt. Kust. Kust.
Rörelse. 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 Inuti. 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 Varje. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Svår. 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 Bekväm. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Tillsammans. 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 Orsak. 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 Komisk. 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 Rörelse. Rörelse. Inuti. Inuti. Varje. Varje. Ha kvar. Ha kvar. Svår. Svår. Bekväm. Bekväm. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Tillsammans. Tillsammans. Orsak. Orsak. Komisk. Komisk. Mot. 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 Olycka. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Höja. Höja. Höja.
Höja. Sylt. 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 Flera. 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 Tjäna. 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 Sopa. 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 Tyst. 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 Önskan. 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 Mot. Mot. Olycka. Olycka. Känna till. Känna till. Höja. Höja. Sylt. Sylt. Flera. Flera. Tjäna. Tjäna. Sopa. Sopa. Tyst. Tyst. Önskan. Önskan. Århundrade. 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 Bubbla. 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 Mirakel. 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 Skynda. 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 Basketboll. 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 Tillåta. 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 Blockera. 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 Arbete. Arbete.
Arbete. Arbete. Omfattande. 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 Klot. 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 Århundrade. Århundrade. Bubbla. Bubbla. Mirakel. Mirakel. Skynda. Skynda. Basketboll. Basketboll. Tillåta. Tillåta. Blockera. Blockera. Arbete. Arbete. Omfattande. Omfattande. Klot. Klot. Lägga. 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 Spridning. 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 Argumentera. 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 En. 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 Lyckönskan. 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 Rusa. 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 Bland. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Sjö. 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 Återställa. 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 Lägga. Lägga. Spridning. Spridning. Argumentera.
argumentera. En lyckönskan. Lyckönskan. Rusa. Rusa. Bland. Bland. Dela med sig. Dela med sig. Sjö. Sjö. Återställa. Återställa. Ämne. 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 Fixera. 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 Dikt. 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 Elfte. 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 Värdefulla. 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 Föredra. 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 Universitet. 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 Tallrik. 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 Strand. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Ämne. Ämne. Fixera. Fixera. Dikt. Dikt. Elfte. Elfte. Värdefulla. Värdefulla. Föredra. Föredra. Universitet. Universitet. Tallrik. Tallrik. Strand. Strand. Gifta sig. Gifta sig.
Om. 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 Genom. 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 Säk. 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 Jord. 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 Skörda. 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 Nervös. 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 Ljus. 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 Passera. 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 Ärliga. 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 Blåsa. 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 Om. Om. Genom. Genom. Säk. Säk. Jord. Jord. Skörda. Skörda. Nervös. Nervös. Ljus. Ljus. Passera. Passera. Ärliga. Ärliga. Blåsa. Blåsa. Vetenskap. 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 Perubert. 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 Hitta. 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 Äventyr. Äventyr. Äventyr.
Äventyr. Kopia. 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 Se. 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 Klaga. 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 Någonstans. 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 Följ. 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 Både. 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 Vetenskap. Vetenskap. Perubert. Perubert. Hitta. Hitta. Äventyr. Äventyr. Kopia. Kopia. Se. Se. Klaga. Klaga. Någonstans. Någonstans. Följ. Följ. Både. Både. Tidigt. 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 Ont. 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 Runt. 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 Spricka. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reparera. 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 Mål. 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 Medicin. Medicin.
Medicin. Medicin. Tro. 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 Dinosaurie. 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 Tidigt. Tidigt. Ont. Ont. Runt. Runt. Spricka. Spricka. Reste sig. Reste sig. Reparera. Reparera. Mål. Mål. Medicin. Medicin. Tro. Tro. Dinosaurie. Dinosaurie. Fylla. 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 Undra. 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 Varför? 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 Blyg. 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 Badrum. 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 Begränsa. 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 Fröken. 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 Bättre. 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 Fel. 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 Trevlig. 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 Fylla. Fylla. Undra. Undra. Varför?
Varför? Blyg. Blyg. Badrum. Badrum. Begränsa. Begränsa. Fröken. Fröken. Bättre. Bättre. Fel. Fel. Trevlig. Trevlig. Trubbig. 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 Excitera. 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 Föra. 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 Duktig. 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 Krypa. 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 Verka. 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 Spara. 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 Solig. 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 Verklig. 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 Betyda. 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 Trubbig. Trubbig. Excitera. Excitera. Föra. Föra. Duktig. Duktig. Krypa. Krypa. Verka. Verka. Spara. Spara. Solig. Solig. Verklig. Verklig. Betyda. Betyda.
Rik. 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 För. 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 Dubbel. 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 Cirkus. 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 Bredvid. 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 Andra. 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 Antingen. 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 Gåva. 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 Kvalitet. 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 Mörk. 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 Rik. Rik. För. För. Dubbel. Dubbel. Cirkus. Cirkus. Bredvid. Bredvid. Andra. Andra. Antingen. Antingen. Gåva. Gåva. Kvalitet. Kvalitet. Mörk. Mörk. Hoppa. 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 Strejk. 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 Sådan. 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 Sur. Sur. Sur.
Sur. Billig. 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 Tung. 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 Storlek. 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 Mod. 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 Välja. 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 Tidning. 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 Hoppa. Hoppa. Strejk. Strejk. Sådan. Sådan. Sur. Sur. Billig. Billig. Tung. Tung. Storlek. Storlek. Mod. Mod. Välja. Välja. Tidning. Tidning. Övergångsställe. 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 Uttrycka. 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 Fruktansvärd. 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 Svänga. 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 Bakom. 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 Så. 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 Ingen. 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 Dam. Dam.
Dam. Dam. Feber. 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 Vandring. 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 Övergångsställe. Övergångsställe. Uttrycka. Uttrycka. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Svänga. Svänga. Bakom. Bakom. Så. Så. Ingen. Ingen. Damm. Damm. Feber. Feber. Vandring. Vandring. Salt. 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 Rulla. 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 Dölj. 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 Slät. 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 Flytta. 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 Användbar. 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 Rädd. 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 Perfekt. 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 Spindel. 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 Pengar. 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 Salt. Salt. Rulla. Rulla. Dölj.
Dölj. Slät. Slät. Flytta. Flytta. Användbar. Användbar. Rädd. Rädd. Perfekt. Perfekt. Spindel. Spindel. Pengar. Pengar.